Solen visar sig bara tidig morgon, sen eftermiddag, som en ökenväxt som inte vill förlora fukten. Iskornen utspridda i det blå gräset flammar till i acetylensken. Då brinner postglaciala sprickor och rännor. Rimfrostskogarnas kalla sjöar med kvicksilvervatten. Himlen drar plötsligt sig undan, visar galaxens stjärnmånsformationer och Saturnus väldiga strand. I synnerhet elden som antänts ur isen och stenen, för att denna värld skall synas långt. Långt, långt där ute.